things we've done together. Oh, while our hearts were young. I'm a walking in the rain. Tears are falling and I feel a pain. I wishing you were here by me to end this misery. And I wonder, I wonder. She ran away, and I wonder where she will stay. My little runaway, run, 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 run away. Wishing you were here by me to end this misery. And I wonder, I wonder why she ran away. And I wonder where she will stay. My little runaway, run, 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 run away. Run, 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 run. Vad fan snar? Nej, det gillar jag absolut inte. Det skulle vara något fattigt i sådana fall. Bröderna Mars tycker jag är jättekul. Jag tycker vi tar och byter genre nu. Ta bästa skräckfilm istället, det är något många förslag. Om jag ser min släderfej, så säger ni då? Ja, du tänker på motorsågsmassaker. Ja, just det. Ja. Jag håller nog med dig där, måste jag säga. Ja. Det är så, helt klart vad motorsågsmassaker är. Ta tuffa. Nej, jag föredrar då själv italiensk skräckfilm faktiskt. Och där är jag gentlen. Det är en spagettikille som kan göra konst av kroppsdelar. Men vad är det han har gjort då? Vad är det han har gjort? Ja. Jag kan ta vilken film som helst, fast jag väljer Sicilia. Jag tycker den är jättebra. Du har en annorlunda favorit. Kalle, lir inte någon kompa. Ja, det finns ju en som jag gillar. Det är den här filmen Scream. Scream? Ja, Scream är det bra. Halland, gå och fiska istället för att hänger inte med här i omtaget. Nej, men ärligt talat, fredag den 13:e. Gaten, finns ingen ondare.
borde kanske byta vänner igen då. Nej, det är inte det jag tänker på. Jag tänker mer om de här jaktscenerna när Jason han bara går och går lugnt. Offret springer och springer. Men det kan vara en sprinterstjärna där. Jason kommer alltid kapp och levererar alltid. Boom, boom! Boom, boom! Du måste gå och lägga en kabel. Jag trycker på här de här jävla korvarna. Fan! Du försöker professionell hjälp för det där alltså. Ja, håll kraft, du vet det där. Det är inte så jävla enkelt. Du är en jävla rövlig. Hej grabbar! Vad får du reda på? Det är synd om killen. Apropå den här Jason-filmen, jag tänkte den här miljön va? Det är ju som gjort för en, att någon ska dö här. Mor, ta dig halsbandet!